Vad är det stängt? Pappa, jag fick nu på den där sidan. Det går inte. Men jag fick det här. Sparka den. Pappa, det finns en väg där. Här har inte varit på länge. Jag kommer att sitta här. Pappa, vart är vi på väg? Pappa. Då är vi på väg. De borde vara tända.
yo frío. ¡Uy! No, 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 but you're thinking it had a little pad. I need to get mad. Svänger man bara. Logiskt. Jag tror vi är på en väg, pappa. Jag tror att vi är på en väg. Ja, det är en bilväg. Då får man vara på sidan. Pappa, titta, de har gjort med CD-skivorna. En kofot. Jag ser det på alla håll. Åh, nej! Pappa, kan du titta på min sista till den här soffan? Det är så jag. Det var någon klipp på min näsa här. Och vad kör!